Trimmeltramp, här tittar Gabriel Gräslök fram. Trimmeltramp, trimmeltramp, mössan röd som tuppens kam. Byxan grå av damm, trimtramp, byxan grå av damm, trimtramp. Åh, jag vill dansa! Det finns ingen lucka! Det finns ingen lucka! Hon kommer inte ner! Det är jobbigt tillbaka till den. Blunda igen! Vi får väl rita en då? Ur ingenting blir det någonting. Så läskigt ut. Hej då!